Det här är någonting som jag vet att du brukar kunna prata om på ett sätt. Ja, ta bort det. Du behöver inte bryta, du kan bara klippa sen. Eller när du fick ditt första barn så blev det lite väl dramatiskt. Vill du berätta vad som hände? Ja, dels så kom hon ju väldigt snabbt. Jag tror att han var inne på förlossningen i 45 minuter, en timme. Men sen föddes hon också med ett omfall och sele. Så hon hade men en del av tarmarna på utsidan av magen. Och det var inget man hade sett på tidigare rutinultraljud. Så när hon föddes så fick hon bara någon timme senare flyga till Uppsala, till Akademiska sjukhuset där. Medan jag och hennes pappa då blev kvar i Gällivare. Åtminstone över natten. Sen fick vi också flyga ner. Och det här vet jag ju att många kan tycka låter jättehemskt. Och det är ju självklart ett trauma i sig. Att separeras från sitt barn i ett sånt läge. Men det jag hela tiden har varit övertygad om och har blivit stärkt av är ju vetskapen att hon har fått den bästa möjliga vården av de som är specialister på just missbildningar i mag- och tarmsystem. Så oavsett vilka vi var så flögs ju hon till det bästa teamet på just den diagnosen. Och som förälder är ju det en av de största tryggheter man kan få. Och det har jag ju också efteråt varit enormt tacksam för. Att vi har den typen av välfärd som faktiskt fungerar. Och att det var inga sparkonton som behövde tömmas. Det var inga samtal som behövde ringas. Det var ingen privatklinik vi behövde välja. Ingen försäkringsbolag som skulle konsulteras. Inget försäkringsbolag som behövde konsulteras. Utan hon fick den bästa möjliga vården där vi var mitt i livet. Inte kunde förutse det på något sätt. Och fick en räkning på 100 kronor när vi kom hem. Och det där är också någonting som jag tänker att den typen av kompetens kommer inte kunna finnas överallt i hela Sverige, utan det finns på ett antal sjukhus, kanske bara i Uppsala till och med. Men när man behöver en så specialiserad vård så ska det vara någon som är expert på just de här skadorna, på den här typen av komplikationer, som också kan ge din dotter, andra döttrar, andra söner precis den vården som de behöver i det läget. Jag tror det är jätteviktigt att man vet om det. Att även fast vi i Norrbotten kanske inte har all typ av specialistsjukvård så fungerade den för mig när jag ändå behövde den. Det här var ju 2014, så det är ju ett tag sedan. Men när vi behövde det, då kom det en flygtransport, helt otroligt, från Umeå upp till Gällivare. Tog med sig Freja till Uppsala. Och vi fick åka ner dagen efter. Norrbotten har ju en hel del problem när det kommer till sjukvården. Men de partier som säger att en sänkt skatt skulle vara lösningen på välfärdens problem vet ju inte vad det är de föreslår. Sänkta skatter kommer aldrig någonsin ge en högspecialiserad sjukvård. Kommer aldrig någonsin ge en välfärd som räcker till för alla. Kommer aldrig någonsin kunna lösa de utmaningar som vi i Norrbotten står inför. Och de röster som säger att det är lösningen, synar dem. Det stämmer inte.